tre videosketcher. De ska fimpel äta snask. Ja, jag heter Robin Sörbom och jag har producerat och skrivit den här revyn. Även medverkat lite på scen och i videosketcher. Framförallt inte så mycket på scen och just på video. I år så gjorde vi ett par väldigt kul videosketcher där vi bland annat pratade om Madsjös historia, Klockaringen, Danskeken och allt det, och sen gjorde vi ett väldigt kul inslag med Nybros egen James Bond som guidade runt Harald på sitt museum, där Harald tog sig friheten att förvränga historien lite. Det var väldigt kul, och det är ju jag som spelar Harald där, så det är väl det jag gjorde mest skådespelarmässigt i Merlin, och det var väldigt roligt att filma. Nybromodellen är ju vår fjärde revy i ordningen, den tredje på Folkets hus. Den tredje årliga, så att säga. Den första revyn vi gjorde 2012 var väldigt amatörmässig, vi var väldigt nya. Väldigt kul och vi lärde oss väldigt mycket. Sen lät vi det grovet på oss, och 2017 så slog vi på stort och körde på Folkets hus i Nybrom, vår första revy där. Nu är vi inne på den tredje alltså, det har hänt ganska mycket sedan dess. Vi har blivit bättre på det vi gör, vi har lärt oss hur vi ska arbeta effektivt med allt från att repetera till själva produktionen, ta hand om besökare och så vidare. Så jag tror vi har lärt oss mycket och förhoppningsvis blivit bättre. Vi är också duktiga på att ta emot feedback från vår publik och se vad de tycker och tänker. Och sen försöker vi alltid jobba utifrån det och förbättra oss. Så jag tror att Nybromodellen är vår bästa revy hittills på många sätt, både innehållsmässigt men även rent produktionsmässigt, tror jag. Vår första revy, Mening med livet, som vi körde 2012, körde vi inte i Nybro, utan vi valde att förlägga den på Tingby gård mellan Nybro och Kalmar genom ett samarbete som vi hade med dem. Så det var först 2017 som vi bestämde oss för att flytta in på Folkets hus, och detta gjorde vi för att vi kände att det saknades en ordentlig revy i Nybro. Det är ju, i år är det ju 10 år sedan gamla Nybro-revyn körde sin sista föreställning, det gjorde de 2009. Så vi tyckte att det var dags att återupprätta traditionen med en ordentlig lokal i Nybro igen. Och det har funkat bra hittills. Det har ju varit bra respons från Nybroborna. De har kommit hit och vi har fått bra feedback. Och de återkommer och folk börjar prata om revyn nu. Så vi börjar etablera oss som den nya lokalrevyn i Nybro, vilket är jättekul. Teatern har gjort en jättestor utveckling om man jämför med när vi startade då. För, ja, 2011 startade vi. Och den första produktionen vi gjorde, det var ju Meningen med livet, heter den, ja. Har ni bakgrunden där?
Meningen med livet, det gjorde vi 2012. I Smeby på Tingbygård. Och där var vi ju... Där var vi nybörjare kan man säga. Vi har gjort en jättestor utveckling i och med att... Vi var ju väldigt unga då, 2012. Jag tror jag var bara... Jag var bara 16-17 år, tror jag. Det är det. Ja. Och just det här... Och hur man ska framföra rollerna. Alltså skådespeleriet. Det tekniska runt omkring. Marknadsföring. Allting har ju blivit jättemycket bättre. Förutom publiken så har vi också ett väldigt gott samarbete med delar av näringsliv och andra föreningar och företag i Nybro. Vi har ett nära samarbete med Hyresgästföreningen framförallt som har hyrt in föreställningar två år i rad. Och vi har även spelat lite barnteater uppe vid Gula Grillen i samarbete med dem, vilket har varit jättekul. ICA Quantum har hjälpt oss mycket med lite sponsring och sånt. Tryckpartners i Nybro hjälper oss med sponsring av tryck och så vidare. Och det är väldigt viktigt att knyta kontakter runt om i staden. Vi är en väldigt liten stad där ett bra nätverk och bra samverkan behövs för att få ett rikt kulturliv. Och det tycker jag har funkat väldigt bra de här åren. Och vi hoppas att vi kommer fortsätta och även utöka med nya kontakter inför kommande revyer. Ja, i marknadsföring, jag vet inte hur många vi hade i publiken 2012, men det var ju någon gång då vi bara hade typ 3-4 personer i publiken. Medan nu när vi ändå, jag vet inte hur många vi hade nu heller, men det var i alla fall 200, nej hur många var vi uppe i som mest? Nej, det var ju många fler i alla fall. Och nu när vi är på Folka nu och det är en stor scen, det är plats för många fler. På Tingby då var det väldigt litet, det var ju mindre produktion. Så det är ett jättelyft vi har gjort. Att man får ihop det på så i en så stor skala som vi ändå har fått. Och det är utlova skuggarna skuggar. Det roligaste med att göra de här revyerna är ju oftast att se sina idéer komma till liv och bli verklighet. I och med att jag skriver mycket om manuset så är det oftast hos mig det börjar med ett blankt papper som man sedan fyller med sina idéer som blir till en sketch som skådespelarna sen får förvalta och göra någonting av. Och att se det här ta form längs vägen med hjälp av regissören och skådespelarna. Se hur det utvecklas och sen se hur det funkar inför publiken. Och det är alltid kul att stå där på premiärkvällen framförallt och lyssna på publikens reaktioner och se om de skrattar på rätt ställen. Och ibland så skrattar de där man har tänkt sig, ibland så skrattar de där man inte ens själv har tänkt att det ska vara roligt. Och sådär, så det är alltid kul att se vad som funkar och inte funkar. Ja. När man får till sig ett manus så läser man på det. Men det räcker inte bara att läsa, man måste tänka sig till också hur kan detta se ut på scenen. Och då kanske man tänker sig figurerna framför sig som det handlar om. Men även vad behöver vi ha här nu? Vad är logiskt att ha? Vad ska vara för bakgrundsbild? Vilka rekvisita ska vi ha? Och även hur kan man göra karaktärerna lite roliga? För det är inte roligt att läsa ett manus utan någon inlevelse till vad det kommer bli. För då blir inte sketchen speciellt rolig. Utan måste tänka sig in. Hur kan den här karaktären utforma sig? Hur kan den här karaktären bli? Att det ska bli kul. Så det måste man, de sketcherna och rollerna man tar till sig, det måste man tänka till ganska tidigt hur man vill ha det. Och utifrån det växer det fram någonting. Även kläder, håruppsättningar och sådana saker, det kommer. Det växer fram hela tiden. Det jag tänkte från början, det kanske inte var aktuellt. Det kanske inte blev aktuellt senare. Utan man ändrar och bygger på. Men till slut så hittar man någonting som man trivs bra med och så kör man på det. Men varför ska du... Men varför ska jag klättra in? Varför ska jag klättra in och inte du?
Därför om något skiter sig, så vet jag vad fanns där inne. Ah, smart! Jaha, cirkulera, ingenting att se här. Nej, här är det... Ja, fint gelé, här verkar det vara lugnt. Ja, det ser ut som det är brunt hos. Men, vänta nu, vad är det för skumt som pågår här? Vad är ni för den skumma typen? Ja, inte den går så fort nu. Den här har ju clowndräkt på sig, så den måste vara oskyldig. Ja, du kan gå. Jaha, tack så mycket! Det var ju så att många var väldigt upptagna med andra saker också under repen. Så att vi repade aldrig tillsammans allihopa när alla var på plats. Så vi var tvungna att repa med några stycken på vissa sketcher. Och ibland hoppade vi över vissa sketcher så vi fick aldrig något helhetsrep. Men det gick ju väldigt bra ändå. Så. Och som tur var så... kunde de som var med mest, kunde vara aktiva och på plats flest gånger också. Så att det löste sig ganska bra ändå, tycker jag. Innan man sätter upp en föreställning så har man ju ett antal rep. Och då var det så här att innan första föreställningen så lyckades vi inte få ihop alla personer samtidigt på ett enda rep. Ändå, trots detta, så lyckades vi få ihop en föreställning. Då fick vi göra så här att om... Malin var borta ett rep, så kanske jag spelade hennes roll då. Och sen så hade vi de andra som också hoppade in och spelade roller. Så att det är ju nästan så att det skulle kunna bli så att ifall det skulle vara någon som var sjuk på en föreställning så skulle vi ha inhoppare ändå. Eftersom att vi var varandras roller när någon inte var med på repen. Men vi lyckades alltid repa, fast vi var inte alltid alla där. Som regissör... blir man ju kanske lite orolig när man inte riktigt kan se hur det kommer bli om Maj-Lis och Kurt-Evert inte är där samtidigt. Utan Kurt-Evert är där ena gången och Maj-Lis är där andra gången. Hur ska det då gå? När de väl ska spela på scenen tillsammans. Så man blir ju lite orolig över hur det ska gå. Men sen så tänker man ju ändå att den ena löser det ena gången och den andra löser den andra gången. Så det är klart att de löser det när de spelar ihop. Och det gjorde de. Och så var det med alla sketcherna faktiskt. Det funkar även om man är orolig en liten stund. Och det märker man också om man jämför dem med Meningen med Nybro som vi gjorde för 2 år sedan. 2017. Det var första gången vi var på Folkan. Och då vet jag hur nervös jag var och jag trodde inte att vi skulle få ihop det. Och det så kände jag redan in i premiärveckan, kommer jag ihåg då. Och då var vi bara 5 personer med i ensemblen. Och det var vi som skötte allting bakom. Vi bytte bilder och vi köpte fram rekvisita och vi medverkade i alla roller. Och allting gjorde vi där bak då. Och vi bara, hur ska vi få ihop det här? Men det löste sig till slut. Och det har jag märkt även då 2018 och nu 2019 då, när vi är ute och vi gör att hur kaosigt en kan kännas på ett rep när det börjar närma sig, så går man ändå in med en säkerhet att fast det är klart, alltså, vi klarar det här, det kommer vi kommer att få det gjort och det kommer bli jättebra. I och med att vi ändå fick ihop det då för 2 år sedan, så har man ändå med sig den tryggheten och den känslan av att, ja, men att det kommer bli bra, att allting kommer lösa sig. För det har jag gjort innan. Och när det väl gäller så sätter man allt. Hela tiden om hur ska det gå? Ni kanske har sett den, Paradise Hotel. Karaktärerna är inte sådär jättebra skrivna, men ändå är himla spännande. Säkerhetskontrollen heter ju årets öppningsnummer. Är en sketch där en vaktmästare kommer in och har lite säkerhetsgenomgång för publiken på ett lite roligt sätt. Vi brukar försöka få med något startnummer som är lite mer publikinvolverande för att väcka publiken tidigt, så att säga. Det fungerar bra och folk är med lite och det är kul att någon kommer i publiken och går upp mot scenen så att all uppmärksamhet riktas ditåt när det väl börjar. Det är
årets öppningslåt hette Häng med till Nybro. Inte så mycket att säga om den. Det är en låt från början från en tecknad film. Som Lady Lufsen 2 tror jag det är. Som är väldigt catchy, som jag tänkte att den passar bra som öppningslåt. Och det gjorde den. Vår öppningslåt som vi hade, där vi försökte få ihop en synkad dans med sparkar med benen åt vänster samtidigt och upp med ett knä och sen alla skulle sparka med benet åt höger samtidigt. Gick inte alltid riktigt som vi hade tänkt oss. Fick kanske ihop det på någon föreställning, men ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är kul. Vi skrattade och hoppas att publiken skrattar också. När vi gjorde Håkan Lönngren-sången så tänkte jag mig en figur som inte kunde stå på ett par skridskor. Kanske var lite full också. Det var så jag tänkte. Och så spelade jag ut det för mina teaterkollegor. Och de trodde, varför du måste öva på att åka, du kan ju inte åka. Fast det var ju meningen att jag inte skulle åka, tänkte jag att jag inte kan. Men de tyckte att jag skulle kunna åka lite då, men ändå vara lite heja klax-aktig så. Så att då fick jag rätta lite på mig och åka runt på scenen. Det var lite otäckt i början, men man kom in i det. Så, lite våghalsigt. Det var kul. Hej, förstår du kamma? Ja, det är jag jävligt stolt över det med. Sen raggar sketchen växte ju fram ganska mycket. Till och med rollen fick sig ett namn, alltså Raggaroffe. Han var kul att spela kille för det första, och sen var det kul att spela raggare. Så det var dubbelt så kul att göra den sketchen. Robin hade ju skrivit en sång innan om en raggare som skulle sjunga den. Men så ville jag och Thea göra någonting speciellt. Och vi ville sjunga någonting tillsammans också. Så då sa vi, kan vi inte använda Robins sång och göra om den lite? Jo, men det kan vi göra. Och sen började vi skoja lite om texten. Och så sa vi, fasen, skulle jag ha en sketch till sången också? Ja, det skulle vi ha. Och så satte jag mig och skrev ihop lite. Inget sådär som tog lång tid, utan det tog väldigt fort, för att skämten är väldigt enkla egentligen. Sånt som folk har kul med och tycker är kul. Och det blev ju jättebra sen. Blev det. Ett ögonblick. Du fick mig ta emot. No, Fräulein, what? What's my shit today? Vad har vi idag? Nej, det vet jag inte. Herregud! Dr. Fibbel är ju en väldigt rolig karaktär. Väldigt rolig att skriva. Framförallt. Han är en väldigt speciell, galen, tysk doktor. Som ställer lite sina egna diagnoser och har väldigt udda behandlingar. Som kanske inte är så accepterade
hos den vanliga läkarkåren, om man säger så. Han går lite sin egen väg. Och han har varit med i alla våra revyer vi gjort hittills, och även vår radioserie och lite så. Väldigt rolig, väldigt uppskattad karaktär, och i år var det lite extra kul, för han fick mycket, eller den sketchen fick mycket bra positiv feedback. Och det var nog en av de bästa Fibbel-sketcherna vi haft. Och Rickard som spelade Dr. Fibbel är alltid väldigt bra i den rollen. Så den sketchen var väldigt rolig i år. Där ser du, älskling. Sa jag inte att du skulle hitta en ny plats att kamp på nu när Joel ska åka upp på Tornikovets camping är slut? Ja, du sa ju det, visserligen. Ja, det här blir perfekt, vet du. Vilken tur du har som en man som mig. Jag får fixa allt. Den enda sketchen som jag själv var med på scen, det var den vi kallar för Tältsemestern återkomsten. Och den bygger på en sketch som vi hade med redan i vår första revy 2012. Och som vi gjorde om till vår första revy 2017. Som handlar om två par som ska ut och semestra. Där männen i fråga har fått bestämma vart de ska åka och semestra. Och båda har valt Joel Skogens camping i Nybro, vilket deras respektive kamrater tycker är jätteroligt. Så i år har de steppat upp lite extra, eftersom Joel Skogens camping var stängd vid tillfället, så då har de bestämt sig för att åka ner för gatan till vår fina skogskyrkogård istället. Och det är kanske inte heller att gå hem jättemycket hos fruarna, men väldigt rolig sketch spelar framförallt för att min karaktär är ständigt arg och aggressiv, och det är ganska kul att spela. För Davidssons skull. En sång efter Kristina Davidsson filmklipp. Försöka se så allvarlig ut som möjligt och sjunga en seriös sång med en oseriös text. Medan Kristina Davidsson är på filmduken bakom oss och dansar och gungar och leker på en lekplats. Väldigt rolig idé. Kommer inte ihåg riktigt vems idé det var, men jag tror det var min. Det var Robins idé att skriva sången, men jag kom på idén med bilderna bakom. Kristina Davidsson är ju vårt kära kommunalråd. En väldigt trevlig person som jag har haft den äran att gestalta nu i tre revyer. Första året hade vi en sketch på scen med både Kristina och Stig Davidsson. Förra året hade vi lite mer videosketch baserat. Då var det ju valår, så då gjorde vi en intervju med Kristina Davidsson, hur hon tänkte inför valet. Och i år hade vi en liten kort uppföljning på den. Där vi tittade hur det nu hade gått ett år efter valet och så vidare. Också väldigt kul sketch att spela in. Jag spelar ju som sagt Kristina Davidsson då. Och i år hade vi Arif, eller Affe från Affe möter Nybom och Affe, som intervjuare. Precis som förra året så var det här en improviserad sketch. Vilket är väldigt kul, och jag är väldigt skarp och snabb att komma på frågor som man kan improvisera efter, så det är väldigt kul att göra de sketcherna. Det allra roligaste för mig i året så vi var ju som sagt det här klippet med Haralds historia där vi filmade på James Bond-museet. Och det som är extra roligt med Harald är att vi oftast har väldigt lite eller inget manus. I år hade vi faktiskt inget manus alls egentligen till videosketcherna, utan vi körde helt på improvisation, vilket vi även gjorde i förra årets revy. Bland annat när vi spelade in med Affe från Affe möter. Då gjorde vi också mycket improvisation, vilket är väldigt givande, framförallt när man har en motskådespelare. Så jag var på James Bond-museet i Nybro, där Gunnar Schäfer var jättevänlig och tog emot oss och visade runt på sitt museum. Och bidrog väldigt mycket med idéer, och vi hade väldigt kul ihop. Och det är väldigt kul att skapa något sånt tillsammans när man inte har någon egentlig utgångspunkt, utan vi gick runt på museet och han berättade lite om sina grejer, och sen hittade vi på någonting ute efter det, och resultatet blev i mitt tycke en av de bästa videosketcher vi gjort hittills. Så det var ja, här var vi lite skit på det. Ja, det ser ut som att du brunns på.
Nybromodellen. En sketch där vi tog bort punchline. Det här är ett rån! Hallå där! Det är Hela som gäller här! Va? Ta en höla! Ja, vänta. Nummer 17! Läs nu då! Går det bra? Kör nu då! Vill du ha mitt ägna? Jo, det är rätt sida.